Hej hej! Hej! Toel! Jompe! Tre år med solpaneler. Uh-huh. Ja, det stämmer Loke. Mm. Det är dags att göra en ny video och berätta hur det har gått. Det är varmt. Ja, det har varit varmt nu i sommar. 35 grader har vi fått i Sverige. 32 här i Partille. Klimatförändringar börjar kännas även här i Sverige numera. Det finns ingen magisk lösning, men elektrifiering är en viktig del i övergången till grön energi. Ja. Solpaneler. Solpaneler, ja. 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 Du undrar hur det har gått. Det undrar jag med. Vi kollar på det. Vi kollar på det. Ni som har sett våra tidigare video känner till vår uppsättning redan. Nytt är att vi har bytt upp oss till Solar String Optimizer version 2. Annars har vi 74 paneler från Perlight som säljs av Gruppsol under namnet Superblack. Varje panel är 1,6 kvadratmeter stor och kan producera upp till 300 watt. Det blir en total kapacitet på 21,6 kW peak. Eftersom vi har paneler på tre väderstreck får vi i praktiken en maxproduktion på 12 kW men som sträcker sig över en längre tid på dygnet. Vi har 39 paneler i två strängar på framsidan av huset mot öst, 14 paneler på fasaden mot söder och 21 paneler på baksidan av huset mot väst. Växelriktaren är från det svenska företaget Ferroamp. Det har hänt mycket det senaste året. Andelen av grön energi som producerats ökar sakta men säkert runt om i världen. I USA har det producerats 18% mer energi med sol och vind än med kärnkraft. Även i Sverige har vi för första gången producerat mer el från vindkraftverk än med kärnkraft vid flera tillfällen. Rysslands invasion av Ukraina har gjort ännu tydligare att det verkligen är dags att släppa fossilt bränsle. 2021 var det 10% av olja som används i Sverige som kom från Ryssland. Preem har nu pausat sina ordrar av rysk olja och köper från Norge istället. Men många länder i Europa är kraftigt beroende av fossilt bränsle från Ryssland. Sverige är en stark elproducent och vi exporterar mycket el till våra grannländer. Men elpriserna har fluktuerats mycket och de ovanliga höga elpriser under december 2021 gjorde att regeringen beslutade om att ge en elpriskompensation till vissa konsumenter. Vi kommer att kolla vad det inneburit för vårt hushåll. Nytt för i år är även att Telia har ändrat sina fakturor. Priset man får när man säljer el redovisas nu i tre delar. Elpris, handelsavgifter och den fasta tillägget som i mitt fall är 10 öre per kilowattimme. Man får räkna fram vad det faktiska priset per kilowattimme blir och tyvärr anges fortfarande priser för produktion inklusive moms medan priser för elen man köper är exklusiv moms. Så kollar man lite snabbt på sin faktura kan man få intryck av att man får lika mycket betalt för de kilowattimmar man säljer som för de man köper. Lite senare ska vi kolla på hur det faktiskt ligger till. Även ursprungsgaranti, som man förkortar UG, har förändrats från ett fast styckpris på 280 kronor per 4000 kilowattimme till ett rörligt pris
per 1000 kWh. Energi mäts i watt-timme. 1000 watt-timme är lika med 1 kWh och 1000 kWh är lika med 1 megawatt-timme. Jag kommer att använda enheter megawatt-timme en hel del framöver. Värden per ursprungsgaranti blev i mitt fall runt 10 kronor per megawatt-timme. Så jag får ersättning för UG oftare, men de är värda 15 gånger mindre än för 2 år sedan. Kanske ett tecken på att vi producerar bra med solel i Sverige. Men synd tycker jag, då ursprungsgaranti var ett viktigt incitament för privatpersoner att anmäla sin produktion så att elen som produceras från solen registreras som grön el och redovisas korrekt hos Svenska Kraftnät. Ferroampa vidareutvecklat sin portal och har en del nya riktiga intressanta funktioner. En av dem är styrning av elbilsladdare. Det funkar med en Citec CS2 till exempel med hjälp av OCPP 1.6. Annars kunde vi konstatera i tidigare video att Ferroamp rapporterar lite andra mätvärde än elmätaren. Runt 6% felmarginaler på ett år. Jag vet inte vad som har hänt med siffrorna i portalen, men för tredje året stämmer det ännu sämre. Jag hittade dessutom flera skillnader mellan de olika vyerna i portalen och juni månad 2021 ser helt fel ut i energivyn. Jag hoppas att datainsamlingen kommer att bli mer stabilt i framtiden. Förutom denna brist är Ferroamp-portalen ett utomordentligt verktyg för att analysera sin elförbrukning och produktion. Eftersom det inte verkar som jag kan lita på värdena för importerad och exporterad el från Ferroamp den här gången kommer jag endast att använda Solar Energy. Sen kommer jag använda värden för förbrukning och produktion från elmätaren istället. Apropå mätskillnaderna. Flera som har kommenterat tidigare video menar att orsaken till mätfel ligger i noggrannhet på magnetsensorer. De är gjorda för att ge bra mätvärden vid hög belastning upp till 100 ampere, men jag går sällan över 20 ampere och när strömmen ligger nära noll, det vill säga jag förbrukar det jag producerar, är felmarginalen stor. Jag gjorde om växelriktarens CT-kalibrering. Vi får se om det hjälper till nästa år. Hur mycket el har vi producerat och förbrukat under det tredje året med solpaneler? Förbrukningen gick upp till 21,8 megawattimme, lite mindre än förra året. Medan den totala produktionen nådde 13,4 megawattimme, något mer än förra året. Av dessa 13,4 förbrukade vi 5,5 megawattimme själva, så kallad egenförbrukning, som visas här i gult. Det är elen som har producerats, men som vi använder i hushållet och som därför inte kom ut på nätet. Produktionsöverskottet på 7,9 megawattimme har vi sålt och sedan köpt tillbaka. Det visas här i grönt. Och sedan har vi resterande 8,5 megawattimme som vi har köpt från elbolaget som vanligt och som visas i blått. Vi lyckades minska vår energianvändning i år jämfört med förra året. Hur funkar det när man köper el? Huset är kopplat till elnätet som ägs av en nätägare. Nätägare kan man inte välja utan beror på vem som äger nätet där byggnaden finns. I mitt fall är det Partille Energi som äger nätet. Nätet i Sverige är trefas, det vill säga det kommer el, 230 volt, i tre ledningar. Vissa apparater som behöver mycket el, som värmepannan eller elbilsladdare, kan dra el från alla tre faser samtidigt. De flesta apparater man har hemma använder bara en fas. Elektrikern som gör elinstallation gör en grov fördelning av alla tre faser till de olika uttagen i huset. Men det är vanligt förekommande att en fas används mer än en annan i praktiken. Ferroampväxelriktaren kan fördela om energin mellan de tre faserna, så kallas fasbalansering.
Partille Energi har höjt abonnemangsavgift till 1445 kronor per år. Det blir runt 120 kronor per månad. De tar även betalt 24,75 öre per överförd kilowattimme. Energiskatten betalas till nätägaren. Den har höjts med 1,5 öre till 45 öre per kilowattimme. Och till slut har vi en effektavgift som höjdes från 26,25 till 29,50 öre per kilowatt och månad. I den här uppnotationen visar jag elen som bollar med olika storlekar för att uppnotera ström. Effektavgiften betalas baserat på den största bollen som har passerat under månaden kan man säga. Elbolaget kan man välja fritt i Sverige. Jag köper el från Telge Energi. Priset för deras fasta abonnemang är kvar på 45 kronor per månad och så betalar man för elen man köper. Vi har ett rörligt avtal med timpris som baseras på Nordpolspriset, så kallad spotpriset, plus 5% pålägg. På nordpolsgroups.com kan man se elpriset per område i Sverige. Göteborg tillhör zon 3. Man kan även kolla priset för andra länder, som Frankrike till exempel, och kan snabbt konstatera att fransk kärnkraftsel kostar betydligt mer än den svenska elmixen. Genomsnittspriset per kilowattimme blev 1 krona och 54 öre för mig under tredje året med solpaneler. Om man lägger ihop alla kostnader blir det genomsnittliga inköpspris 2 kronor och 16 öre per kilowattimme. För förra året var genomsnittet 1 kronor och 54 öre. Här är fördelningen av kostnaderna för varje månad. Månaderna med hög solproduktion har en större del med fasta avgifter eftersom vi köper mindre el tack vare den höga egenförbrukning. Vintermånaderna, då är det tvärtom. Vi köper mer el och då blir de fasta avgifter små i proportion med annat. Elpriset står för en stor del av den totala kilowattimmepriset i december. Med elpriskompensationen från staten på 2000 kronor hjälper att få ner stapeln från 3 kronor och 36 till 2 kronor och 73 per kilowattimme. Okej, så vad fick jag för ersättning för elen jag exporterade till nätet? En del av elen som produceras av solpaneler förbrukar man med en gång. Överskottet säljs till elbolaget. Men man får även en liten ersättning från nätägaren som tack för att man bidrar till elförsörjning. Det är så kallad nätnytta. Partille Energi betalar 6 öre för varje kilowattimme jag pushar ut i deras nät. Att jämföra med de 25 öre som de tar för att transportera energi när jag köper el. Ändå är 6 öre per kilowattimme bra som överföringsersättning då normalpriset är på 2 öre. Jag säljer elen till Telge på spotpris plus 10 öre. För tredje året med solpaneler blev genomsnittspriset 1 krona per kilowattimme. Förra året fick jag 45 öre per exporterad kilowattimme. Värde av varje ursprungsgaranti har minskat drastiskt som sagt. Jag fick runt 10 kronor per megawattimme som ersättning för ursprungsgaranti. Som privatperson med solceller hemma räknas man som mikroproducent. Då ska man ha mindre än 63 ampere i inkommande el. De flesta hus har 20 eller 25 ampere så det är inget problem. Man ska exportera mindre än 30 megawattimme per kalenderår. Och man ska även exportera mindre än vad man köper på ett kalenderår. Som mikroproducent har man rätt till en skattereduktion på 60 öre per kilowattimme. Och det är mycket tack vare denna skattereduktion som det är lönsamt att ha solpaneler som privatperson. Räknar man ihop alla dessa inkomster blev det ett försäljningspris på 1,67 per kilowattimme, vilket är 35% bättre än förra året. Hur ser det ut med pris för köpt el jämfört med ersättningen jag fick för sålt el? Nu när elpriser fluktuerar så mycket på en dag är det viktigt att välja tider för matlagning, dusch, ladda bilen och annat som är energikrävande till de perioder på dygnet då elen är billig eller när man producerar brännsolel förstås. Det har vi gjort ett tag nu. Vi får hjälp av mitt program som visar aktuellt läge
men även styr laddningen av bilen. Så här blev det per månad för köpt el. De fasta avgifterna är med där. Men abonnemang behövs både för att köpa el och sälja el. Avgiften redovisas tillsammans med köpt el, men vi gömmer bort det för att kunna jämföra mer rättvist. Och så här blev det per månad för sålt el. Vi betalar runt 20% mer för den elen vi köper än den vi säljer. Efter första året räknade vi fram att det skulle ta 15 år innan jag får tillbaka investeringen med solpaneler. Men nu när elpriset har gått upp har avkastningstiden gått ner till 9,5 år. Allt för idag. Det var allt för idag. Hej då.